Det känns jätteroligt. Det har varit lite ovisst nu för egen del och gått en period där man inte har riktigt vetat vad som händer, så att det ska bli jätteroligt att få komma igång igen och lira lite fotboll och träffa grabbarna. Varför blir det just IFK Göteborg? Det är väl egentligen en blandning både av det som nu Pontus och Ferran och Rolle och Håkan försöker bygga upp här igen med att förhoppningsvis kunna studsa tillbaka lite grann på, om man ser till de sista åren som kanske har varit lite tyngre bortsett från cupguldet, så känns det som det är en spännande vision. Och jag har aldrig varit här på Kamratgården, men av det som jag varit tidigare så är detta absolut toppklass och det bästa som jag varit på anläggningsmässigt. Så det känns himla roligt och en fin miljö här runt omkring, så att jag ser jättemycket fram emot att få komma igång. Simon Thern då, vad är det för person och fotbollsspelare som vi får till oss? Ja, personen är, jag är väl inte tyst av mig om man säger så, utan jag är väl en ganska glad kille som gillar att tjoa och stimma lite och har lite glimten i ögat med både det ena och det andra. Så att, där känner jag mig ganska trygg. Fotbollsmässigt så brukar jag ofta lämna bedömningen till andra, men jag har ju såklart byggt på mig lite erfarenhet genom åren och har ju spelat i en hel del klubbar och varit ganska framgångsrik tidigare. Så att, förhoppningsvis så kan man väl få nytta av de kvaliteterna som jag besitter. Sen får väl betraktaren avgöra vad det är för några. Du har tränat lite på egen hand nu sedan du lämnade IFK Norrköping. Vad längtar du mest till? Men det blir att spela matcher. Nu har jag hållit igång lite med Fassan i IFK Värnamo där när de under lite perioder, det har gått lite fram och tillbaka också med situationen som man har varit i. När man har varit nära något annat så har man hoppat av någon dag och sen så har det blivit lite hackigt. Så jag behöver lite kontinuitet och få träna lite och få bygga upp mig. Och sen såklart spela matcher så att jag kommer i den formen. För träna är en sak, men spela matcher något helt annat. Välkommen ska du vara. Tack så mycket.